andra världskriget bröt ut 1939 hade Sverige en stor brist på vapen och ammunition. Det här skulle bli en betydande utmaning att ta tag i, och för att kunna upprätthålla en stark neutralitet behövde vi en väl fungerande inhemsk vapenindustri. Försvarsbeslutet 1936 markerade en avgörande vändpunkt i Sveriges militära strategi. Beslutet innebar en kraftig upprustning av landets försvarsförmåga, och med det följde en omfattande satsning på vår krigsindustri. På löpande band byggdes bergrum och andra anläggningar runt om i Sverige. Skogar och markområden togs i anspråk för att skapa utrymme för krigsindustrin. Sverige förberedde sig på det värsta med målet att stärka sin förmåga att försvara sig i en allt mer osäker omvärld. I den avslutande delen av serien Den dolda industrin kommer vi att utforska vad som hände med fabrikerna och bergrummen efter andra världskriget och fram till idag. Efter kriget hölls de 2 anläggningar i Tyfors i beredskap för att snabbt kunna tas i bruk igen om situationen skulle kräva det. Allt var startklart fram till 1957 med regelbundna underhållsinsatser för att säkerställa att utrustningen och infrastrukturen skulle fungera felfritt vid uppstart. Men kritiska röster menar att det skulle ta lång tid att starta om Tyfors på 50-talet. Även efter 1957 fortsatte underhållet av Tyfors krutfabrik, om än i en mer begränsad omfattning, fram till 1981. Det var då militären beslutade att ta in en ingenjörstropp för att spränga bort byggnaderna på fabriksområdet. Men arbetsinsatsen och kostnaden för att riva byggnaden blev för stora, och man beslöt att låta det mesta stå kvar. Resten av rivningsförsöken som utfördes på torkhusen syns tydligt än idag. Intill Tyfors 1, det vill säga ovanjordsanläggningen, finns en folkracerbana etablerad, vilket syns även inuti byggnaderna idag. Tyfors ägdes efter kriget av Kungliga krigsmaterialverken fram till 1954 och Försvarets fabriksverk till 1968, för att sedan övergå till Försvarets materialverk fram till 1981. Idag ägs marken och bergrummen av Stora Enso. Vakten i krutfabriken bodde kvar till 1970 och vakten uppe i berget fram till 1978, då bergrummen och fabriksbyggnaderna lades i malpåse. Under 1981 och 82 påbörjades en rivning och sanering. På de här bilderna ser vi saneringsarbetet som ägde rum i början på 1980-talet. En omfattande yta byggdes framför anläggningens inslag för att möjliggöra uttransport av allt material från produktionen. Samtidigt pågick omställningen till ett mobiliseringsförråd. De 2 stora bergrumsskeppen som utgör cirka en tredjedel av berget i den västra delen av Tyfors 2 fortsatte dock att användas även efter andra världskrigets slut som mobiliseringsförråd, främst för förvaring av krut och äldre krigsmaterial. Under de senaste åren förvarade Bofors missiler och annan militär material här fram till början av 2000-talet. Det var först för några år sedan som allt material slutligen bortforslades enligt uppgift för destruering i Norge. Även om krutfabriken i Tyfors nu långsamt förfaller, förblir den en tyst men kraftfull symbol för Sveriges beredskap och mäktiga försvarsvilja när krigets vindar blåste upp till storm i Europa. I avsnitt 3 besökte vi bruket i Norra Hammar som var en viktig pusselbit i produktionskedjan av krigsmaterial i Sverige. För att skydda personalen mot eventuella flyganfall vidtogs omfattande försiktighetsåtgärder. Vid den här industrin byggde man alltså ett stort skyddsrum med en kapacitet på över 600 personer. Skyddsrummet placerades i berget nära fabriksområdet för att ge maximalt skydd mot eventuella bombningar.
Men bergrummet i Norra Hammar har haft ett flertal andra funktioner genom åren. Norra Hammar var fram till 1971 en egen köping och en civil ledningscentral var alltså nödvändig. Så mitt i bergrummet har man sprängt ut ett till utrymme som fungerade som en sambandscentral för civilförsvaret, en så kallad civil ledningscentral. Härifrån skulle man varna befolkningen vid ett flyganfall genom att starta flyglarm. Här i berget kunde man samlokalisera med bruket och därigenom spara pengar. Vi är ju trots allt i Småland. Här skulle även samordning av räddningsinsatser och brand- och ambulansverksamheten ske vid ett krig. Som vanligt i strävan på effektivisering skedde ett flertal reformer på både 70- och 80-talet och ledningscentralen mitt i berget fick nya benämningar och ansvarsdistrikt. Men bergrummet mötte inte de moderna konstruktionsklassifieringarna och övergavs av kommunen. Bergrummet användes under en period som arkiv åt bruket och som utställningslokal på 1990-talet. På utsidan finns fortfarande antennmasten kvar och den är väl kamouflerad bland björkar och tallar. Idag måste Tollarpsbergets ammunitionsfabrik vara Jönköpings sämst bevarade hemlighet. Men rusa inte hit för den sakens skull, för här pågår numera aktiviteter i berget, men mer om det strax. Tollarpsbergets ammunitionsfabrik fasade snabbt ut på 50-talet och efter det fick anläggningen en ny funktion. Runt Jönköping fanns fortfarande ammunitionsdepåer som i Tenhult med flera. Och den nya användningen av bergrummet skulle bli hantering av så kallad spärrad ammunition, det vill säga ammunition som inte längre kan användas av olika anledningar. En del av maskinerna och konstruktionerna som finns kvar av den verksamheten kan man se än idag i berget. Hanteringen av spärrad ammunition avslutades 1981 i samband med att ammunitionsverksamheten i Tenhult avslutades och bergrummet såldes till kommunen, som använde en del av bergrummet för egen förvaring av sprängmedel. Ett mindre väl genomtänkt projekt dök upp på 2000-talet då man kom på att man skulle bygga om området till en äventyrspark med klätterleder, linbanor och så vidare. Men projektet bar sig inte och rester kan man se både här och där runt berget. På toppen av berget finns en fantastisk utsikt med fri sikt över stora delar av Jönköping, vilket utnyttjades när man etablerade en radiobunker här uppe för ledningscentralen som fanns i Stadsparksberget i Jönköping. Bergrummet i Tollarp kallas även Baslandia inom UE-communityt och har nästan nått episka myter och rykten vad som har hittats i berget. Bland annat har man sett trälådor från Tredje riket och så vidare. Anläggningens 8 olika inslag blir svåra att motstå och rykten sprids konstant om hur och var man kan ta sig in i anläggningen. Att besöka berget på utsidan går utmärkt. Men det är inte tillåtet att ta sig in i berget då Försvarsmakten använder bergrummet idag för olika träningsscenarion. Den svenska vapenindustrin är en framgångssaga trots mutor och vapensmuggling. Framgången beror inte bara på hög anpassningsförmåga och jordnära verksamheter utan att de här verksamheterna växte fram i Sveriges småstäder där sammanhållningen var stark med en väl utvecklat nätverk bland arbetsgivare och arbetare. Konflikterna i världen fortsätter och ställer ständigt nya krav på både krigsmaterial och ammunition, vilket bekvämt nog håller vår ekonomiska tillväxt rullande, oavsett vem vi för tillfället kallar fiende. Som alltid, tack för att du tittade.